Hej älsklingar, hur mår ni? Herregud, hur länge sedan var det vi hördes egentligen? Det var jättelänge sedan. Hur har ni haft det? Hur har sommaren varit? Fan vad de har bjudit på tråkigt väder den senaste. Vi vet, det började så bra men sen såg jag det här. Jag har saknat er jättemycket. Och jag är glad att vara tillbaka. Särskilt eftersom att jag och Anders har köpt hus. Alltså vi har köpt ett riktigt hus. Vi ska flytta från Stockholm. Vi ska flytta till en annan stad. Jag tänkte idag att jag ska vlogga. Men vet ni, klockan är redan 5. Så det kommer bara bli liksom en halv vlogg typ. Men gud, kommer du hit och fiser? Alltså det luktar jätteilla. Vad har du gjort? Eller har du ätit någonting? Ni vet, jag och Anders, vi har ju pratat om att vi vill flytta till hus i flera år. Och vi har varit på så mycket husvisningar. Och nu har vi alltså äntligen köpt vårt egna riktiga hus. Här. Nej, skoj. Det är ingen clickbait, utan vi har köpt hus. Jag är asglad, men jag ska erkänna att jag inte riktigt... Alltså jag har inte riktigt fattat att vi ska flytta ännu. För att jag har ju bara varit i det här huset i kanske 15 minuter en gång. Och anledningen till varför jag var där så himla kort tid var för att när jag väl åkte till den här visningen så kände jag direkt att det här är inte vårt hus. Det här är inte huset för oss. För att, ni vet, vi har ju först så pratat, alltså när vi har pratat om vad vi letar efter för hus, så kanske ni minns att jag först var helt inne. Oj, och Anders, alltså hur gullig är den här förresten? Det här är ett litet skjul som jag har köpt i brist på bättre ord. Jag har inte satt fast dörrhandtaget här för att jag ska måla hela skjulet vitt. Och det är därför jag inte har satt fast spärren här heller. Men här inne är då tanken att man förvarar typ sina små spadar och refsor. Kanske någon vattenkanna och en liten korg i sina små fröer. Här uppe kanske man har krukor eller lite jord, jag vet inte. Och sen så kan man fälla ner den här. Som blir ett litet planteringsbord. Så kan man stå där ifall man ska plantera om sina tomatfrön i lite större krukor eller vad det nu kan vara. Den är jättedålig kvalitet den här, så att jag skulle faktiskt inte rekommendera den till någon. Den är så ranglig och bara man råkar skruva lite för hårt så spricker träet och skruvarna går sönder. Och den var redan sprucken och trasig på massor med ställen när den kom. Men jag kan lägga den under videon ifall det är någon som vill spana in den ändå. Och min tanke är nu att eftersom att jag ändå har köpt den och byggt ihop den, så ska jag försöka att stärka upp den genom att regla den lite här och var. Och jag har limmat ihop där den var trasig och skruvat och försöker... Jag ska försöka att göra den här liksom så bra det går. Och igår efter att jag hade skruvat ihop den så började jag spackla. Ja, så nu är tanken att jag ska... slipa lite grann på de här ställena där jag har spacklat. Ni vet, när jag och Anders började kolla på hus, när vi hade bestämt oss för att vi ville flytta till hus, då var ju vi på jakt efter ett supermodernt arkitektritat hus som skulle vara liksom väldigt kantigt. Det ska vara högt i tak, bara glasrutor överallt, ni vet, fönster från golv till tak, och det skulle ligga en kvart från Stockholm, kanske Nacka, kanske Täby. Alltså det ska vara ett nytt, modernt hus med inbyggda skärmar, AI, kylskåp. Ni vet, alltså supermodernt. Sen gjorde jag en hel omvändning och bara, nej men en hästgård. När jag kom på den här visningen utav det huset som vi nu har köpt, så kände jag att så här, det här huset är inte det som vi letar efter. För att det är varken ett modernt hus, arkitektritat, eller en gård. Anders däremot, han älskade det. Han var så här: jag har hittat huset. Det här är perfekt. Det här har allting vi vill ha. Det har till och med en hönsgård på tomten. Han var helt lyrisk, och sen jag kom dit, jag bara, va? Alltså jag såg inte alls det som Anders såg. Och sen typ kanske 2 dagar efter husvisningen så var jag tvungen att bo hemma i lägenheten. För ni vet, jag har ju bott här ute i vår stuga i, jag tror jag åkte hit i slutet av april. Och sen har jag bott här själv med alla djur. Anders brukar komma ut de flesta helger, men han kan inte vara här ute på vardagarna för att han jobbar. Han har ingen semester i år och jobbar inne i stan, och alltså i Stockholm, och det tar för lång tid att pendla fram och tillbaka varje dag. Ja, men så var jag tvungen att bo hemma i lägenheten i en vecka. Och kände, alltså när jag var, efter en natt i lägenheten så ringde jag till Anders och bara, vi tar det där huset. Vi tar huset. Vad fan? Låt oss slå till, vad i helvete? Alltså nej, det här kanske inte är huset som vi kommer bo i liksom resten av vårt liv. Kanske inte ens i 10 år.
men vi kanske kommer bo där i 5 år och då, vi kommer ha det jättebra där, för det är ett superfint hus, det är från 1700-talet, det är ett tegelhus med jättevackra så här dörrar, dörrarna, det är 2 våningar och det här huset, eftersom det är så gammalt, det har väldigt mycket karaktär, ni vet, det finns takbjälkar, det finns öppen spis, en jättestor öppen spis i vardagsrummet. Det finns en öppen spis i sovrummet. Inga kakelugnar, jag får mig. Alltså som sagt, jag har bara varit där inne i 10-15 minuter. Det finns pool, poolhus, en drängstuga. Alltså vi har som också är från 1700-talet. Vi är också jättenöjda med priset på huset. För att vi hade egentligen en mycket högre budget än vad vi nu köpte det här huset för. Och vi kommer till och med bo billigare. Det här huset, jag tror att det är 200 kvadratmeter, drygt 210 eller något sånt där. Men det är ju, på övervåningen så är det nämligen snedtak. Så att det är väldigt mycket som är sån här biyta som man inte räknar in i de här 200 kvadratmeterna. För att man inte kan stå rakt där. Så att det är ju liksom dubbelt så stort. Vår lägenhet idag är på 90 kvadrat. Och vi ska flytta ut från Stockholm. Men vi flyttar bara 25 minuter från Stockholm. Så Anders kommer fortfarande liksom kunna, alltså i dagsläget, när han går till jobbet så tar det ju honom 25 minuter. Och nu så kommer han ju istället ta tåg eller ta bil, och då kommer det att ta honom 25 minuter också. Jag var tvungen att gå in för att kamerabatteriet tog slut direkt. Och om det är någon som undrar, ja, Chanelis bor fortfarande kvar hos oss. Jag kommer typ inte ihåg vart vi var när inom sommaren. Men det var ju en familj som skulle... Jag är ju nämligen en jourhem och till Chanel. Det är inte min hund, utan min hund heter Rasmus. Och så har jag en som heter Ronja som är inne i sovrummet. Och Chanel är jag jourhem åt via Hundar utan hem. Hon har bott hos oss sen december, så ganska länge, och det var en som skulle adoptera Chanel, och därför så skulle vi ta henne till på veterinärbesiktning. Om ni hör ett ljud i bakgrunden så är det Degun Mini, som jag också är jour hemåt, som han håller på och motionerar i sitt lilla hjul, och det är det som låter. Chanel skulle adopteras, och så skulle hon bara först gå igenom en veterinärbesiktning hos veterinären, och väl hos veterinären så upptäcktes ett annat fel med hennes ben, och jag kan lägga in en liten video här där ni kanske ser att ena hennes bakben, liksom ena leden, knäleden, eller hasleden heter det tror jag, den är överrörlig, så att den knäcker liksom till och böjs åt fel håll, och det ser ganska obehagligt ut, ser ut som att det är väldigt ont, men hon är inte öm, hon haltar aldrig, hon går precis som om ingenting har hänt, alltså, så att den veterinären som upptäckte det här problemet, han sa att så här, det här är inga, ja absolut, hon är överrörlig, men det här är inga konstigheter, alltså det här försämrar inte hennes liv på något sätt, det behövs inte göras någon åtgärd. Men sen så var det 2 stycken andra fysioterapeuter som fick se den här videon på Chanels ben, alltså via Hundar utan hem, som då sa att så här, oj, ja det där behövs, hon kommer behöva rehabilitering resten av sitt liv, och hon kommer inte kunna vara en aktiv hund som springer med, så hon kommer inte göra ditten datten. Förutsättningarna förändrades helt enkelt, och då passade inte längre Chanel den tilltänkta familjen, så just nu så är hennes adoptionsprocess på paus för att hon behöver utvärderas hos en hundfysioterapeut som får göra en riktig bedömning, plus att hon också ska få genomgå en CT-scan för att det finns en misstanke om att Chanel har någon neurologisk avvikelse. Så Chanel är fortfarande kvar, och jag hoppas, om jag får vara egoistisk, så hoppas jag att hon får följa med till vårt hus när vi flyttar in. Men det bästa för henne hade ju såklart varit att så snart som möjligt få flytta till hennes för alltid familj. Och jag vet att folk igen frågar, men gud, ska du inte behålla henne? Hon har bott hos er så länge nu. För hon är ju också, när hon flyttade till oss i december så var hon bara 8 månader, så hon är ju bott hos oss mer än halva sitt liv, och när hon flyttade hem till oss så var ju hon inte ens rumsren, vet, hon var en liten valpis, och nu är hon en vuxen tjeja typ, i alla fall ung hund, så det känns jättejobbigt att hon ska flytta, och jag funderar varje dag på ifall inte jag ska
fråga ifall jag kan få köpa henne. Det främsta argumentet för att Chanel inte ska bo kvar hos oss är att hon älskar Rasmus och Ronja så mycket. Alltså hon ser upp till dem, ni vet, hon lär sig så mycket dumheter utav dem och bra grejer, men alltså man kan se hur hon riktigt så här studerar Rasmus och Ronja när de gör grejer, och så försöker hon apa efter, så hon är så söt och hon vill bara pussa, så hon vill dra i Ronjas öron och liksom försöker få igång dem och busa med dem och skälla på dem, men de älskar inte henne tillbaka. Inte, de är inte elaka, de är inte, det är ingen som är utanför, eller, alltså hon är lite utanför, men det är ingen mobbning, hon är inte utstött, men de tolererar henne bara och inte så mycket mer än så. Ibland kan Ronja leka dragkramp i 30 sekunder, eller Rasmus kan någon gång om dagen tycka att det är kul att bli jagad av henne, men annars så får hon inte riktigt vara med. Ni vet, Rasmus och Ronja, de ligger ju och putsar varandra och rengör varandras öron och ögon och sådär. Men Chanel får aldrig vara med. Och jag vill bara att Chanel ska få bo med en hund som putsar hennes öron och som vill leka med henne och jaga henne. Inte att hon bara behöver jaga Rasmus liksom en gång om dagen, utan att någon vill busa med henne tillbaka. Förstår ni vad jag menar? Så, ja, tyvärr. Jag vill inte. Det känns jättejobbigt att ens säga det. Och den dagen som Chanel flyttar, då kommer jag behöva sjukskriva mig i kanske 2 veckor. För jag kommer grina nonstop. Jag ska nu till kaninerna och ge Milo hans medicin. Men innan vi fortsätter med vloggen så skulle jag vilja tipsa er om att Bobby's Haircare just nu har ett dunder erbjudande som innebär att du kan köpa alla produkter på hela hemsidan till 20% rabatt med koden Therese. Och ifall du inte har testat Bobby's som Therese, så kan jag berätta att det här är ett varumärke som jag blev helt kär i, för att de har salongsprodukter till ett mycket, mycket mer förmånligt pris. Alltså det är högkvalitativ hårvård. Jag har alldeles nyss tvättat håret och då använder jag shampoo, balsam och inpackning från Multi Repair-serien. Och det här är en serie som är för dig och mig. De är perfekt för dig som har ett hår som kanske är i behov av vårdande, balanserande, reparerande produkter. Plus att Bobby's Haircare har ett silverschampo, och det här älskar jag för att jag har ju egen brunn här, som ni vet, med eget vatten, som jag upplever gör mitt hår lite gulaktigt i tonen, så därför så älskar jag att använda silverschampo. Det här är jättepigmenterat, så jag skulle nästan rekommendera att ha handskar på sig när man tvättar håret. Gärna ullhandskar, nej jag skojar, tvärtom, alltså typ plasthandskar. Och sen, förstår vi, så har vi den här Hydrate and Moisture-serien, och den här innehåller jojobaolja, arganolja, alltså den här är så mjukgörande, den här serien. Det är också shampoobalsam och inpackning. Om du redan har testat Bobby's Haircare och du till exempel vet att du älskar Hydrate and Moisture-serien, du kanske älskar Multi Repair-serien, så kommer också de här produkterna i så här stora förpackningar. Och det här tycker jag är jättebra ifall du till exempel är en hel familj som har liksom gemensam shampoo och balsam i duschen, eller så bara köper du till dig själv för att du vet att det kommer gå åt. Men dessutom så har ju Bobby's Haircare stylingprodukter och sånt som man använder när man kommer ut ur duschen, och de tänkte jag visa hur jag använder nu. Som jag brukar göra när jag kommer ut ur duschen, det är att jag använder en produkt som jag tycker väldigt mycket om, som är liksom multifunktionell, för det här är ett leave-in balsam och heat protection. Vill gärna ha lite volym här uppe på kronan, för att annars, ni vet, jag har så här typisk skandinavisk hår som blir helt spikrakt och som ligger liksom slickad så här mot gässan. Så därför brukar jag både använda lite saltvattenspray och så använder jag mossen. Sen är ju jag tokig i Bobby's Haircares Beauty Oil. Den här oljan innehåller också arganolja. Den här kan man använda både i vått och torrt hår. Sen så finns det också 2 stycken olika body mists, eller hair and body mists. Och de här är i samma dofter som deras hårvårdsserier som man använder i duschen. De här doftar så gott, så att jag brukar köra en sån på håret lite så. De här är också vårdande och innehåller någonting som typ skyddar färgen från solens UV-strålar. Så dessutom så finns då curl creamen. Det är en nyhet som släpptes nu i juli, och den är perfekt för dig med lockigt hår som vill liksom framhäva lockarna och förstärka dem ännu mer. Ett torrschampo som, det här torrschampot ger väldigt mycket textur och volym, så det här brukar jag också spraya in. Och sen så har vi hårspray, och jag brukar göra så här, efter att jag har duschat så brukar jag bara ta lite på handen så här, för att få ner de här små. Jag har inte varit hos frisören på ett halvår, tror jag, så kanske att jag
är lite behov av att klippa topparna. Men jag älskar i alla fall produkterna från Bobby's Hair Care. Och jag är helt övertygad om att du också kommer göra det. Så passa på nu när du får 20% rabatt med koden Therese. Jag kommer länka allting här under videon. All right, tillbaks till vloggis. För er som inte hängt med på min Instagram så bor kaninerna nu här inne i mitt lusthus. Hallå skruttisar. Den här lilla, lilla skrutten har nämligen haft problem med sina bihålor. Det hade liksom bildats stenar i bihålorna. Så veterinären var tvungen att... Vänta, nu ska jag försöka ge honom ögondropp. Stanna, lugn, lugn, lugn. Veterinären förklarade det som så att Milo antagligen haft någon typ av främmande föremål i hans bihålor. Och att det kan till exempel ha varit så lätt att han har andats in en liten bit av ett grässtrå som har fastnat inne i bihålorna. Och så har kroppen försökt skydda sig själv genom att då kapsla in de där små främmande föremålen med, vad sa hon, kalcium och salter. Den förra ägaren som adopterade Mira och Milo, hon var ju med honom till veterinären och veterinären sa att oj, men han är förkyld, så han har ju fått antibiotika flera gånger för att bli av med den här snuvan, och det har funkat en liten stund och sen så har det lite kommit tillbaka, och då visar det sig då att det var för att han har, det var ju inte snor utan det är ju var som har kommit ut, och det gick inte att ta bort de här stenarna i bihålorna genom att gå in genom näsan och plocka ut dem, och det gick heller inte att spola ut dem, så det enda veterinären kunde göra var att borra hål in i ansiktet så här, ett hål på vardera sida, och plocka ut stenarna den vägen. Och veterinären berättade att direkt hon öppnade så såg hon att skelettet hade redan börjat luckrats upp. Och när hon öppnade upp skelettet ännu mer och gjorde små hål in i bihålorna så bara kom det ut så mycket var. Och jag frågade, gud, har han haft ont? Men veterinären trodde inte det, men att det nog bara var en tidsfråga för att det ville liksom ut. Så i alla fall, vi gjorde den här operationen för... Kan det ha varit 4-5 veckor sedan? Yeah. Det visade sig att det gick hur bra som helst den här operationen. Men jag har behövt ge honom medicin 6 gånger om dagen. I början fick jag ställa klockan även på natten. För han skulle ha medicin var fjärde timme dygnet runt. Och tidigare så var det också att jag skulle spola hans bihålor. Så varje dag var jag tvungen att stoppa in en liten grej in i näsan. Alltså en pipett typ. Spola in saltlösning som skulle komma ut ur näsborren. Så tänker du göra det på en kanin, det är inte roligt för honom. Men dessutom under operationen så märkte de att han hade sår på båda ögonen. Han är ju redan blind. Så det som säkert har hänt är att han har gått in i saker med öppna ögon. Ena ögat har läkt, men andra ögat, sist när vi var där för 2 veckor sedan, såg inte bra ut. Fröken, du stör mig när jag försöker filma. Jaha, hon vill ha den här. Chanel får ju inte vara lös på tomten för att hon är inte helt betrodd. Och hon har, grejen är att hon har jagat en räv. Alltså hur kan... Hon vet inte att hon är jätteliten, verkar det som. För att hon jagar en fullvuxen räv rakt över längden. På tisdag så ska vi tillbaka till veterinären på återbesök och kolla ögat. Förhoppningsvis har det blivit bättre, men jag tror tyvärr inte det, för att det är svullet och jag ser att han sitter med ögat stängt. Det är ont att ha sår på hornhinnan, och nu har vi försökt med 3 olika mediciner. Han får smärtstillande varje dag. Blir det inte bättre så rekommenderade de att operera bort hela ögat. Och de bor här inne i lusthuset för att han får inte... När han hade öppna sår i här i ansiktet så fick det inte under några omständigheter komma in en liksom spån eller jord eller någonting i näsan. Jag kommer inte ihåg ifall jag berättade allt som jag ville berätta. Ser ni förresten, jag har blivit en krockstjej. Jag ska få krocks. Första steget till husägare känns det som, eller villa tjej. Men se, oj vad mycket björkfrön där hamnat där i. Men ser ni, de har liksom foder i. De är jätte... Skön, ser du? Jag kommer inte ihåg ifall jag hann säga allting jag ville få sagt om huset där innan kamerabatteriet tog slut. Men jag tror att jag sa att vi får tillgång till huset 1 oktober. Men jag kommer faktiskt, ser ni, nu kom hon lite för nära, så nu går han och tittar på henne. Var hon för nära? Alltså, det är tråkigt alltså. Den 1 oktober så får vi nycklarna och får tillgång till huset. Men redan nu i veckan så ska
De säljarna är nämligen så himla gulliga och låter oss få komma in med hantverkare och sånt redan innan tillträdesdatum. Så att redan nu på fredag så ska jag till huset med en hantverkare, eller alltså så här byggfirma ska jag träffa där. Och gå igenom hela huset för att se vad vi behöver hjälp med innan vi flyttar in. För att jag vet till exempel, alltså en förutsättning för att vi skulle kunna flytta in är att vi behöver ta bort några väggar. Eller det är inte en förutsättning, men det skulle verkligen göra vårat liv mycket bättre ifall vi får ta bort några väggar. För att det är ganska många väldigt, väldigt små rum som vi skulle vilja göra till färre men större rum. Men huset är K-märkt dessutom. Så man får inte göra vad man vill. Men jag tror att det bara är typ utsidan som är K-märkt. Jag tror att man får göra vad man vill på insidan. Vi får nycklarna 1 oktober, men inflytt är beräknad till den 1 december. Om allt går som det ska, och det måste det. Vi har inte sålt vår lägenhet ännu. Men vi kommer att sälja den med inflytt 1 december. Sen blir de tysta igen och allvarliga. Men de tittar åtminstone på varandra. Tänker du lämna mig? Frågar Jude så tyst att William knappt hör honom. Han öppnar munnen, stänger den. Jag kommer inte att kunna stanna kvar och se dig göra så här mot dig själv. Från redigeringsrummet. Jag har precis tittat på den här videon, precis som ni, och jag måste lägga in här som en liten passus i slutet. Jag ber om ursäkt över att jag pratar egentligen hela videon om djur. Alltså det är som ni är jätteintresserade utav Milos bihålor och Chanels hasleds överrörlighet. Jag vet inte varför jag pratar så mycket om djur. Men jo, det är det jag vet, och det var det jag skulle säga som en liten passus. Nämligen att det har inte hänt så mycket sen vi hörde sist, nämligen. Jag lever ett väldigt litet liv här på landet. Precis i min smak, jag tycker väldigt mycket om det. För att ni vet, när vi köpte huset, vi gjorde det för typ 2 månader sedan. Och då förändrades våra förutsättningar för sommaren lite grann. För att Anders blev helt plötsligt jätteansvarstagande och ville spara massor med pengar. Och har därför inte tagit någon semester. Vi har inte slösat några pengar, vi har inte åkt någonstans. Vilket är jättebra, men kanske lite tråkigt också. Men å andra sidan så, jag har varit här. Anders har som sagt kommit ut hit. Han brukar komma ut på fredagar och så är han här. Eller ibland på torsdagar redan. Så han är här 3-4 dagar i veckan. Och vi har haft jättemysigt med vår lilla flock här ute, men inte så mycket att rapportera om här på YouTube, dessvärre. Men jag tänker så här, i nästa vlogg, då kan jag visa er hur vårt sovrum har blivit. Kommer ni ihåg, vi håller på att sätta upp sådana här träpanel, eller vi gjorde det i den senaste vloggen. Vi håller också på här och gör om i det lilla kontoret. Och vi ska fixa i trädgårdslandet. Och sen har vi en hel jäkla höst fullproppad med flyttvloggar. Vi ska renovera ett hus från 1700-talet. Vi ska släppa bok. Jag ska släppa ett företag. Men inte ett företag som ska sälja saker. Tvärtom. Så det kommer bli jätteroligt. Och jag tror att det här kommer bli en riktig toppen höst. Och jag hoppas att ni vill hänga med så att ni är exalterade. Ni får jättegärna lämna frågor ifall ni undrar någonting om det här huset. Jag ska, nu i veckan när jag åker dit och träffar den här byggfirman, då ska jag försöka filma lite grann så att jag kan visa er i nästa vlogg, nästa helg. Men jag kan ju inte filma så mycket, för det är ju liksom en annan människa som bor där just nu. Så jag kan inte gå runt och filma i den människans sovrum och bland privata grejer. Så ja, vi får se vad jag kan filma. Men någonting ska jag visa er i nästa video, tänker jag. Och med det sagt så vill jag bara tacka så mycket för att du har kollat hela vägen till slutet. Och vi ses igen nästa helg. Tills vidare. Puss.